Olly Murs med Dear Darling P3. Nu ska vi slänga in en önskelåt här och vi har ringt upp till Marielle ifrån Kilsmo. Hej Marielle! Hej! Hej! Men du, var ligger Kilsmo egentligen? Utanför Örebro. Örebro. Jaha! Hur är det i Kilsmo då? Är det pyttelitet? Ganska litet. Det är typ 100 hus totalt ungefär. Och då det är litet mysigt. Har du köpt alla husen för att känna dig liksom som Queen of the Village? Ja, jag gjorde det för att jag tänkte jag kan inte bo som alla andra utan jag vill ha lite eget. Så jag köpte allt. Jag hör dig syster. Jag Gud vad härligt. Det låter underbart i Kilsmo. Det är ju en sån dröm man har att man skulle kunna köpa upp ett ställe och sen bara alla som man tycker om startar man ett kollektiv. Ja. Fast alla ändå får ett eget hus. Ja, eget hus. The lesbian village. Och självförsörjande också. Mm. Och självförsvar. Och självförsvar. Ja, du och så har du gjort och det är fantastiskt. Det. Så unikt. Ja. Hörru du, vad gör du idag då, Marielle? Idag gör jag inte mycket alls. Vad har jag gjort? Jag har gått ut med mina hundar och ska väl sätta igång och städa lite, tänkte jag. Så kul ska jag ha. Vad är det för hundar? 500 har jag. Oj, har de människonamn? En har det. Tina heter hon. Tina! Vad heter de andra? Gulligt. De heter Chantel och King, Vale och Dexter. Okej, okay, men alltså Chantelle är också ett människonamn. Ja, det kanske är. Dexter är också det. Ja, och King hette faktiskt min pappas chef när han var liten. En chef som bet mig i handen när jag var liten hette King. Men King känns faktiskt som ett klassiskt hundnamn. Vad är det för raser då? King. Ja. Är det olika raser på de här hundarna? Det är olika raser, det är 5 olika hundar. Oj! Okej, nu räknar du upp dem. Ja, det vill vi höra. Ja visst, självklart. Det är då, Tina är en Jack Russell-korsning. Mm. King är en Bichon Havanais. Chantel är en, ja, Rusketoy heter rasen. Ja, jag vet. Ja. Pytte små fryser. Ja, precis. Fryser! Nu ska vi se, Vale, han är labrador. Ja. Oh. Oh. Vale var ett fint namn, tyckte jag. Mm. Svart eller gul? Eller brun? Han är svart, såklart. Ja. Var alla? Var det en till? Jo, förlåt. Men vad Dexter. Ja, för många får jag komma ihåg dem själv. Han är en gårdshund igen. Jaha, okay. Men gud vilka fina hundar. Och vilken spännande blandning. Ja. Men du, kan inte du MMSa in en bild på alla dem sen när du har lagt på? Det är klart jag kan. Ja, det passar mycket bra in på gulliga djur, temat som vi har idag. Vi är så pass. Ja, visst. Ska vi ha det. Visst. Hörru du ska önska en låt här nu och då vill du önska till en person. Till min underbara älskade sambo, såklart. Som fyller 25 plus. 25 plus? Mm. Ja. Men vadå 25 plus? Vågar du inte säga vad han fyller? Jo, men han har lite så här eller inte åldersnoja, men han tycker han är så gammal. Jaha, okej, men då säger vi bara 25 plus. Det är väl perfekt. Nej, jag vill gärna säga att du ska säga exakt. Men det är 55, va? Han fyller 31. Och vem satt? Jag säger 25 plus. Ja, men vad gulligt. Vad heter han då? Benny. Och Benny. Är det här en favoritlåt? Det är favoritlåt, det är våran låt. Ja, det är det. Ja, vad fint. Ja, så därför blir den. Ja, men hur ska ni fira idag då? Vad sa du? Hur ska ni fira idag? Han vill ju inte fira på sin födelsedag. Men det tog inte du. Skit i honom. Det respekterar inte du. Du bara, nej, men då gör jag bara en liten grej i radion. Nej, men jag ska göra någonting i alla fall. Det blir väl fin middag och lite sånt. Han slipper gå ut på hundarna och lite sådana grejer, tänkte jag. Mysigt. Du ska inte uppträda någonting då? Oj, det har jag inte tänkt på, men det ska jag kanske göra. Det hinner ju fortfarande. Du och hundarna. Ja, några timmar på alltså, jag kan göra ett tips. När mitt ex fyllde 25, då uppträdde jag för henne med den här dansen som Mariah Carey gör i Give Me Your Love, Give Me... Nej, det var inte den, det var en annan låt. Men det var, jag gjorde alla fall den dansen. Var det såhär, I'm so crazy, you're so crazy in love. Nej, det är Beyoncé. Ja, det var inte den då. Men den är, jag vet att du vet att jag är väldigt bra på den. Då slickar man sig på tummen, det behöver du inte göra. Eller såhär.
Och så drar man ner mellan brösten. Mm. Men det behöver inte du göra, Maria. Det behöver du kan göra om du vill. Jag har tips i alla fall nu. Bara lägger det på bordet som ett förslag. Du, lycka till med den där lilla showen och hoppas att det blir en fin födelsedag. Nu ska vi lyssna på John Mayer. Ja. Men vill du säga något? Nej. Oj. Jag vill, press. Jag vet inte, jag har sagt så mycket nu. Ja, och du gjorde det så bra. Ja, det gjorde och du. På den här dansen nu, syster. Det ska vi göra. Ha det så bra. Tack ha det bra! Hej då! Det var Marielle från Kilsmo. Som önskade Slow Dancing in a Burning Room till sin sambo Benny. Åh, Benny, vad fantastiskt. Och hon hade alltså varit inne på vår hemsida sverigesradio.se/p3. Det finns en ett formulär som vi har döpt till Håll i er nu, önska en låt. Och där fyller ni i korrekta uppgifter, tänker till lite på motiveringen. Ja, för att ibland är det som att folk tror att man kan bara skicka ett vanligt sms. Nej. Alltså, nej, gud. Nej, det går ju verkligen inte. Utan man går bara in liksom. Och... Man går in på rätt ställe. Man tänker till lite på motiveringen. Skriv något som kommer att fånga vår uppmärksamhet. Jag kan ju säga att jag fick ju önska en låt på nyårsafton. Det är typ det största jag fått göra, känner jag, i min karriär. Det blev ju väldigt lyckat. Fantastiskt. Och det var inte så svårt att gå in på hemsidan och fylla i och hitta. Och låtar har man ju alltid som man vill höra. Ja. Jag önskade också gasolina. Ja, det gjorde du. Det var väldigt glatt. Det var gasolina. Vadå gasolina? Både. Ja, det var det mixen och du kan gå och känna igen den. Alla bara, vänta. It was the remix. Alltså, jag har en sånt minne av den låten. När jag bodde i Paris så hade vi en ung, vacker kille i vår klass som heter Felipe. Han var från Colombia. Jag är jättekär i honom. Han var bara 18 år, jag var 25. Så det hade ju gått. Men han var kär i mig. Så finns det en bro över sen. En bro som heter Pontes Arts. Ja, mitt franska uttal är jättedåligt. Alltså, Du märks inte alls att du har bott där faktiskt. Konsternas bro. Fint. Ja, jag fattar nu. Ja. Och på den här bron så liksom händer det så här... Oj, nu är det fest. Kolla, nu är det fest helt plötsligt på den här bron och så sitter folk överallt. Där jag skulle träffa Obama. Kanske. Möjlighet. Och det händer saker, folk jonglerar och de har så här eldkastare och folk spelar musik. Och vi visste då, jag och min kompis Anna som jag var där med, att någonstans på den här bron så sitter Felipe och hans gäng. Och dit är vi bjudna och vi trippar över bron och bara, åh, den där festen såg rolig ut och den där festen såg rolig ut. Men nej. Och, liksom, och så bara hör man, den där gasolina, där är han. Okay. Ramlar ner i högen av unga, tajta colombianer. Fick du till det? Nej. Fick du inte ens klämma lite? Nej. För det gör du ibland. Nej, men det gjorde jag inte. Du fick sitta med en stund. Jag fick sitta med och sjunga med. Denna gasolina. Kände du dig fräck då? Nej, jag kände mig... Alldeles för lång tid på att svara för att säga ja. Ja, nej, jag kände mig, jag vet att jag skrev om det här sen, att jag kände mig som en sån gammal person. En sån gammal turist. Kände jag mig. Och som vilket slog sig ner och knäppte lite med gasolina. Bra låt, tack. Jag hade köpt med lite vin från ett snabbköp. Man bara kluck, kluck, nej, det händer inget. Gasolina. Jag kan också säga att när du var 25, då var jag 24 och då var den låten lite gammal. Det var ju liksom men jag har ju aldrig varit någon liksom groundbreaking musik. Nej, det stämmer väldigt bra. Nej. Finns inte ens ord för det. Det var ändå ett fint musikminne, tycker jag. Och sorgligt. Ja, och sorgligt naturligtvis. Jag tror att du fick ligga på hålet liksom. Jag fick inte ligga på hålet. Nej, det var det jag sa. Ja. Rub it in. Nicole Saboné, Conquer or Safa. I morgonpasset Kanka, i P3. Vi sitter och tittar på Roxy när hon klipper sina toppar. Jag vill säga att jag klipper dem en och en. Var kluven hårtopper sig. Förstår ni hur många timmar sammanlagt om mitt liv som har gått åt det? Ja, du, att jag har gjort det. Ja, att titta på dig när du klipper. Det är inte ovanligt att hon hamnar i det där hårhålet. Men alltid med den där minen. Så konstigt. Men är det här någonting som, alltså, mår du bra av det här?
Nej, det gör hon inte. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, jo, men jag tycker faktiskt att det är väldigt tillfredsställande. Ja, för att det är som att jag stör mig på de här kluvna hårtopparna. Mm. Tack, mamma. Men det är som att jag vill inte klippa hår. Som på persiska heter. Mohore. Mohore, ja. Alltså kluvna toppar. Ja, precis. Och det ordet har jag lärt mig för att Roxys mamma har insultat mig på persiska. För hennes uttal. Yes. Min mamma är väldigt mycket så, hon bara... Va? Så heter det inte. Nej, nej, nej. Men sen så hon stod och kollade i mitt hår. Hon stod och kollade i något hår. Hon bara... Mm. Och så hon bara... Mushare. Jag bara... Vad betyder det? Hon bara... Så, det beror också bara... Det betyder kluvna topp. Jag bara... Tack så mycket, kärla. Alltså, så hård. Ja, hon är hård. Hon alltså. Är hård. Hon är hård men kärleksfull. Mm. Hård mot hår. Hård mot hår! Så säger man det på persiska då. Eller hur? Vad säger du då? Men säg det då. Hård mot hår. Hård mot hår. Ja. På persiska. Alltså hur ska man alltså gud, hård är... som att man är liksom. Säg det. Gud vad du är hård mot hår. Säg det. Chara sagt kiri migiri bemu. Till exempel. Nej. Och gud det här känns också lite exotifierande. Roxy, kan inte du säga något fräckt på persiska? Nej, men det var ju en väldigt rolig sägning. Kan man inte hård få mot hår. Ett språk? Men jag får väl säga vad jag tycker, Hellqvist. Men kan inte jag få be? Men det är så här, du är från landet, jag fattar det. Vill du, du har inte lika många... Jag kommer från en kultiverad... Liksom, ja. Nej, jag kanske är intresserad av språk. Ja. Mm. Och hår. Och hår. Mm. Och just den här roliga sägningen som du har kommit på själv. Ja, hård mot hår. Hur, liksom, hur man kanske så här, spottar ur sig vissa liksom, saker som man liksom, är liksom, lite arg. Ja. Man hör hur ilska låter på ett annat språk. Alltså, jag har aldrig ens tänkt på hård mot hår. Det är ingen som har det tror jag. Det är som att jag bara, men hur ska man säga det egentligen? Men det skulle också hård kunna vara ett hår. Jättebra liksom, alltså om man skulle starta ett företag. Så skulle det kunna heta det. Alltså det skulle kunna heta något annat också. Det skulle kunna heta många andra saker. Men det hade ju verkligen kunnat heta hård mot hår. Alltså för det, då kommer man inte dit för en härlig... Man ska klippa topparna. Utan där kommer man att sätta sig. Man är rädd. Man får sig en jävla omgång. Dagen innan man ringde och bokade. Eller bokade på internet. Finns ju också nu för tiden. Då är man rädd. Ja. Och när de kommer och sätter sig i frisörstolen så säger frisören, är du redo nu att sätta hård mot hår? Ja. Och sen så är man med om sitt livsbehandling och man är livrad hela tiden. Ja, men sen kommer man därifrån och ser ut som Jennifer Aniston. Ja. Nej, gud vad jobbigt.